Hej, Andreas på bygghemma.se. Det här det är en svensk tillverkad dörr från Almåge. Det är en tredörr, en kopplad enkel dörr med 1+1 glas. Den här dörren har ju två enkelglas. Det är en delbar dörr. Det blir alltså som ett V när man öppnar med gångjärn i den inre delen. Det innebär att det är ett glas som sitter i den yttre delen av dörren och ett glas som sitter i den inre delen av dörren. Och det gör ju att U-värdet blir något högre, men å andra sidan är dörren något billigare. Det är alltså en dörr som passar alldeles utmärkt att ha i sommarstugan exempelvis. U-värdet ligger på 1,3 och det kan ju jämföras med en dörr från förr som har ett U-värde på ungefär 3,0. Avslutningsvis vill jag tipsa om våra monteringsfilmer där Matte ger dig alla tips du behöver inför din montering av dörren. I vår fönsterskola där har vi samlat allt du behöver veta om dörrar och fönster.